Välkomna till ett samtal, ett seminarium om hur man gör när man vill spela in eller när man vill sända online från sitt museum, sitt arkiv, sitt världsarv, var man nu jobbar. Och den som ska berätta mer om det är ju du, Oskar. Mm. Oskar Engberg heter jag, jobbar som utställningstekniker i det som kallas utställningsverkstaden här på Riksantikvarieämbetet. Vi har ju experimenterat en del med att livesända och sådär härifrån under pandemin. Så att vi har gjort en liten film faktiskt, jag och min kollega Eddie Ahlgren som är digitalproducent här. Och tillsammans med Björn som idag sköter teknikspakarna här bakom. Så Björn, du kan väl köra den filmen tror jag. Hej! Välkomna till den här andra filmen i serien om att jobba med digitala sändningar. Idag ska vi fokusera lite mer på bild och ljud, tekniken bakom kameran helt enkelt. Och vi som gör detta är Eddie Ahlgren, digital producent på Riksantikvarieämbetet. Och Oskar Engberg, utställningstekniker här på Riksantikvarieämbetet. Jo, en bra inställning till teknik är att den bästa kameran är faktiskt den du har med dig. Du har ju som en mobilstudio i mobiltelefonen kan man säga. Generellt sett så är det tekniken som avgör om du lyckas eller inte med en sändning. Nej, precis. Så därför kan det vara bättre att börja med det allra enklaste, mobiltelefon. Och sen så bygga ut efter det när man börjar komma igång med sina sändningar. Det är ju viktigare att du är bekväm med den teknik du använder. Och du kan jobba med det du har i händerna så att säga. Det är viktigare. Men kom ihåg att ha bra ljud. För att dina tittare ska orka med och kika på det du gör. Ja, men då börjar vi att prata lite grann om ljudet då. Hur spelar man in bra ljud eller hur sänder man bra ljud? Och varför ska man göra det? Jo, det är för att det blir lätt ett oprofessionellt intryck om man har dåligt ljud. Det är faktiskt värre än om du har dåligt ljus eller dålig bild. Så satsa på bra ljud. Och då använder vi oftast eller nästan enbart i sådana här situationer myggor. För då kan man ha myggan nära munnen. Inte långt emellan här så att man får med så lite av rummet som möjligt. Och då kan man faktiskt vara i ett rum där det liksom är stenväggar eller stengolv där det studsar runt mycket utan att det påverkar så mycket. Så använd mygga. Och då kan man ju då välja antingen en trådad mygga. Här har vi en med en väldigt lång sladd. Den kan man koppla in direkt till sin mobiltelefon med en sån här USB-kontakt. Väldigt enkelt och driftsäkert, men det blir en kabel som är i vägen. Det andra är ju en trådlös mygga. Den här som vi har här kan man snäppa fast direkt så. Den har en inbyggd mygg. Eller så kopplar man in en mygga i den så där med kabeln. Och sätter myggan så som jag har här. Just den här kan man koppla in två myggor till en mobiltelefon också. Så att man kan vara två som pratar för en dialog framför kameran. Eller att en person bakom kameran pratar med den som står framför kameran också. Ja, och som alltid med teknik så är det alltid en massa kopplingar och kablar som ska kopplas in. Så se till att testa innan. Allra helst när du har en trådlös mygga så måste du vara förberedd. Du ska ha laddat batterierna eller satt in nya batterier om det inte är uppladdningsbart. Så att du vet att det håller hela inspelningstiden. Annars står man där mitt i en sändning och så får man byta och planera in och göra en ny sändning en annan dag. Det krånglar till det alltså mycket. Så var förberedd och testa även ingångsnivåer. Det är viktigt med ljud. När man kopplar in din mobil så då sköter mobilen oftast hela faderullan med nivåer där. Men ska man koppla in det i ett mixerbord till exempel eller en dator, då är det viktigt att ljudnivåerna är bra. Och då ska de typ nästan gå upp på rött. Det får blinka till där, men ligga där strax under rött, då får man bra ljudnivå och slipper brus och liknande. Och när du beställer din utrustning, mickar, myggor eller liknande, var noga och berätta för försäljaren hur du ska använda det så att de kan plocka ihop ett paket som funkar för dina olika situationer. För det finns en miljon olika kablar och kontakter och liknande inom ljudvärlden.
som kan ställa till det rätt mycket. Ja, en sak som är bra att tänka på också är att om man ska spela in en vandring utomhus till exempel, så är det bra att sätta ett puffskydd på myggan, för annars är det lätt att man får vindljud på sin inspelning och det kan vara väldigt störande. En mobiltelefon plus mygg är ofta, om inte alltid, den enklaste lösningen för att göra en livesändning. Den är liten, lätt och smidig att ha med sig och enkel att koppla in ljud till. Du har liksom uppkopplingen direkt i handen. Det finns nästan alltid en mobilapp som gör det lättare att koppla upp sig till livesändning, såsom Teams eller Zoom. Bildkvaliteten är ofta tillräcklig med mobiltelefon, men om du behöver filma i svagt ljus eller situationer där du har motljus, så kanske det inte alltid räcker med en mobilkamera. En svårighet med mobilkameran är interaktionen med publiken. Det krävs i princip två personer, en som filmar och en som guidar. Och då får den som filmar läsa upp kommentarerna till guiden. Med det sagt, så en mobiltelefon är tillsammans med en mygga ofta en bra lösning för att komma igång med sin livesändning på några minuter. Ett av problemen när man filmar med mobiltelefonkamera är ju då att det blir lätt lite skakig bild, lite fumligt intryck sådär. Då kan man använda en sån här kameragimbal som jag har här. Den är bra dels för att få ett handtag att hålla i, men sen stabiliserar den alla rörelser. Så även fast jag nu drar på min arm fram och tillbaka, så fortsätter mobiltelefonen att vara stilla horisontellt. Sen kan jag då styra den med en joystick för att kunna panorera bilden och sådär. Och sen följer den även det jag filmar på. Även om jag rör mig runt, så fortsätter den vara riktad mot det jag ska filma. Ger en mjukare, behagligare upplevelse för den som tittar. En annan variant är att man spelar in med sin dator och en webbkamera. Datorer har ju nästan alltid en inbyggd webbkamera, men de håller inte riktigt måttet när man ska spela in, kan jag tycka. Så då finns det ju lite bättre webbkameror att köpa som man kan använda. Köp inte de allra billigaste, de ger dåligt resultat ljusmässigt och sådär. Men det finns lite bättre för drygt 1000 lapp och sånt där som funkar bra. Fördelen med att sända via sin dator, ja, men det är att du kan interagera med din publik direkt. Skriva i chatten och liknande, lättare ha koll på vad som händer. Du kan ha en till bildskärm inkopplad kanske för den som guidar och den som filmar skriver eller sådär. Det webbkameran inte är, det är ingen handkamera. Det är ingen bra idé att man plockar upp kameran och håller den och går runt med. Det blir väldigt skakigt. Så fast kamera när man kör med webbkamera och dator är det som funkar bra. Och den här lösningen med webbkamera och dator, det är faktiskt den lösningen som kan vara smidigast när du är själv. Men se då till att du kopplar in dator till ström eller att batteriet är helt uppladdat när du börjar, så att det inte råkar ut för att strömmen går mitt i sändningen. Filmkamera eller systemkamera. Det här är en lösning som kommer ge dig en professionell bildkvalitet, men den kommer också kräva extra mycket av dig som producerar. En videokamera är precis som det låter, en kamera som har ett syfte, att producera en videobild. En systemkamera, även kallad DSLR, är gjord för stillbilder, men moderna kameror kan också spela in video med mycket hög kvalitet. Båda dessa kameror ger bra förutsättningar att filma med svagt ljus eller där det är stor skillnad mellan ljusa och mörka partier i ditt ljusförhållande, exempelvis motljus eller när du är vid ett fönster. Du har också möjlighet att zooma med bibehållen kvalitet. Båda varianterna på kamera ger dig betydligt fler inställningar än något av de andra alternativen. På många kameror går det också att koppla in professionell ljudutrustning, exempelvis ett mixerbord. Det du behöver tänka på om du ska livesända med en videokamera eller systemkamera är att det oftast behövs särskild teknik eller programvara för att få in bild och ljud till datorn. Om ni har utrymme och resurser så kan ni bygga upp en studio i era lokaler. Det är mycket jobb till en början, men ni kommer att spara tid efterhand som ni producerar innehåll. Det stora plusset med en studio är också att du kan lätt producera mycket, alltså kontinuerliga serier eller klipp som håller en hög och jämn kvalitet. Innan ni bygger er studio, se till att ha en plan
och resurser att använda den. Se också till att det finns tid för någon att faktiskt arbeta i studien. Till exempel här på Riksantikvarieämbetet så har vi ett par olika resurser som jobbar både redaktionellt och tekniskt med utrustningen. Och vi gör podcasts, vi gör softprogram som till exempel museipanelen. Vi har även rätt många webbkonferenser som vi sänder här från vår studio. Och på ert museum då, där skulle ni till exempelvis kunna bygga ett återkommande, en återkommande serie med program om där ni lyfter veckans föremål. Eller använda inom skolprogramverksamheten. Eller kanske ta in gästföreläsare på ett återkommande basis. I en studio, jo, då kan du ha kontrollerat ljus, fasta kameror. Och du kan ha en behaglig ljudmiljö där du har mycket textilier på väggar och golv. Du får jättegärna göra din studio mysig och inbjudande. Intressant att titta på. Men du behöver inte heller vara rädd för att ändra den estetiskt efterhand. Ja, just det. Och studion, den är också en bra plats för att experimentera, utveckla sig själv och sina format. Tack så mycket för att ni har tittat. Ja, på återseende. Ja, det var ett snabbt återseende, ja. Eller hur? Eftersom du är här nu. Och i den här mysiga studion som ni också sa, det blev ju lite roligt det där att ni sa att vi skulle inreda den här lite mysigt när vi står här i en ganska kal studio. Ja. Ja, jag lärde mig en hel del. Mm. Nu vet du vad gimbal är. Alltså det låter som någonting ur tolken för mig. Ja. Kan du förklara, det är en sån där grej som du har här. Ja, precis. Ja. Jag tänkte jag tog fram en sån. Och det är en liten batteristyrd enhet med några motorer som stabiliserar kameran och håller den vågrätt och så där så att den inte skakar. Underlättar filmandet helt enkelt. En sån för mobilkameran som kostar en tusenlapp ungefär. Sen finns det för systemkameror och även för videokameror. Då blir det väl kanske 5000 kronor uppåt om man, när man har tyngre utrustning som man behöver använda den till då. Det verkar ju väldigt smart. Ja. Ja. Men det kan även vara bra bara med ett enkelt handtag att sätta mobilen i. Kan underlätta. Alltså, ska man sända en halvtimme så är det inte jättebekvämt att stå och hålla i en mobiltelefon. Så där, så allt som underlättar är bra. Det behöver inte kosta så många kronor. Jag tänker så här. Ja, du sa en tusenlapp ungefär. Är det dyrt med sån här utrustning? Är min fråga. Inte för den alltså mest basic nivån. Alltså en mygga med sladd och USB-koppling som du kopplar in till din telefon kostar väl ungefär en 500. Ska du ha trådlösa myggor så blir det ett par tusen lappar ungefär. Sådär. Men mobilen har man ju redan. 95% av befolkningen har väl i varje fall en smartphone eller något sånt där. Så sen kan man behöva något lite ljus och sånt där, mobila lampor förstås kan vara bra. Men det är inte dyrt att komma igång. Sen så börjar, om man vill utveckla sin digitala teknik, då är det klart att då stiger väl kostnaderna efterhand. Så. Men det är mycket billigare än vad det har varit kan man säga. För att nå en hög teknisk kvalitet. Det är ju uppmuntrande i alla fall att vi gör att det har tagit stora framsteg på den fronten. Jag tänker Josefin från Vasamuseet, du är med eller hur? Ja, jag ser dig där. Ja, hallå, hör ni mig? Ja visst, du hörs. Ja, hej. Ni har kört lite sändningar från Vasamuseet eller hur? Ja, det stämmer. Vi på Vasamuseet. Ja, jag kan börja med att presentera mig. Jag heter Josefin och jag jobbar som museipedagog på Vasamuseet. Och vi har haft Skype här, erbjudit digitala skolprogram via Skype sedan 12 år tillbaka. Och då började min kollega som var med och startade upp där. Då började hon med dator och en extern kamera till den.
Hon beskrev att det var väldigt mycket sladdar, det var ganska svårarbetat. Hon sa att hon hade liksom sladdar runt sig på olika sätt och det var mycket att hålla reda på helt enkelt. Och det gjorde att det var svårt att förflytta sig. Så då var det mer att hon stod på ett ställe och kanske gick till något ställe till. Men det vi har i nuläget då, det är att vi kör med lärplatta med iPad. Och vi har Bluetooth-hörlurar utan sladd och vi har heller ingen extern kamera utan vi kör med kameran som är i iPaden. Och det man kanske ska tillägga är att när vi har digitala skolprogram då är det vi museipedagoger som liksom kör det själv. Vi går runt i Skeppshallen och producerar det här själva, man ska säga. Vi har liksom ingen kameraman med oss. Så att för oss har det varit viktigt att försöka hitta ett sätt där det blir liksom lätthanterligt, på tal om det här med sladdar och vi vill kunna förflytta oss lätt. Vi har ganska mycket trappor här på museet. Ja, så vi har kommit fram till att det är bra för oss att köra med iPad istället för med dator, för det blev väldigt tungt liksom att bära runt på datorn. Man fick ont i armen och blev trött och man ska stå liksom och försöka filma med den, så vi tycker att det funkar bra med den här lärplattan. Den är liksom bra i formatet. Och där kan man även bestämma själv liksom, ja, när det gäller kameran. Då, om man vill ha frontkamera och visa någonting. Eller om man ska vända den till selfie och visa oss. Då. Så vi tänker väl att vi har tre stycken liksom kameramodes kan man säga. Och det är då selfie som är mot mig som pratar och berättar, eller det att vända den så att eleverna ser det jag ser, eller då att man ställer den ifrån sig och att man har som en bakgrund och ja, på sig själv också, att man kan liksom visa både och. Det som kan vara liksom, ja, bra tillägg där kanske det är att vi har nya kollegor som har börjat jobba här och vi då som har jobbat med det här ett tag, digitala skolprogram och det här sättet att arbeta med den tekniken. Då har kollegorna gått med oss och de har fått sitta med och titta liksom så som eleverna ser. Och sen har de fått gå runt med oss liksom och se hur vi hanterar de här. Men sen när de själva ska göra det, då märker de att det liksom, man måste träna in det här också. För det vi fick liksom från då den här kollegan som gjorde det här, det var liksom efteråt så att oj. Det var ju jättemycket att hålla reda på. Så man måste träna in det liksom och få en känsla för det i kroppen. Att just det här, om jag vill visa det här, då ska jag vända hit. Och om jag vill peka där, mitt finger ska synas, då behöver jag liksom göra så. Så att man behöver liksom bli lite vän med tekniken för att det ska kännas bekvämt. Mm. Man måste förstå vad iPaden ser. Att inte den ser har samma synfält som en själv har. Ja. Ja, precis. För det är liksom, jag ser så mycket mer och eleverna ser ju bara den här rutan. Liksom, så måste man få en känsla för när man visar någonting. Hur, liksom, ja, precis. Vad är det de ser? Och att när man, även när man ska svepa och visa någonting så får man tänka på hur snabbt sveper jag. Ibland kan de säga, oj nu gick det lite fort, då får man svepa lite sakta. Så att man får liksom tänka på det där med bilden och ja, vad de ser. Jag såg också att någon som skrev något om fördröjning här. Precis. Vi har fler som vill dela erfarenhet. Jättekul. Tack snälla Josefin. Du får inte försvinna. Men det här med mobil, och vad är bäst då? Nej, det är vilket som. Det är det man är bekvämast med skulle jag säga. Både iPhone och Android funkar. Som sagt, testa ordentligt först så att det inte, ibland så kan det ju vara något konstigt med telefonen som gör att det avbryts eller sådär, så man bör ju testa liksom, se att det verkligen håller. Jag kan tänka att det handlar om vilken uppkoppling man har också. Ja, precis, det gäller att jag har antingen har ett stabilt wifi-nät på museet eller där man sänder ifrån, eller att 4G funkar bra. Så för det vet jag att våra kollegor som sänder från Glimmingehus ibland har haft problem med sina tjocka stenväggar. Sen kan en grej att tänka på kan ju också vara,
ibland när man kopplar in en mygga till exempel till telefonen så kan det vara problem att få ut ljudet i hörlurar separat och sådär. Så det måste man verkligen prova sig fram också så att man ser att man har och använda samma utrustning varje gång så att man hör och kan prata i mikrofon samtidigt. Mattias, du har tipsat om lite saker i chatten, men vi kan väl ta det här i rummet också. Välkommen hit. Tackar, tackar så mycket. Ja, vi har inte kört på Fartbygdens museum, har inte vi kört live och vi har gått runt i museet, utan vi har haft gästföreläsningar eller våra egna pedagoger som har haft föreläsningar. Och då har ju vi använt oss av en videokamera hade vi och ett tredjehandsprogram och sen ut till YouTube. Mm. Det var lättast. Men det man får tänka på, det var ju frågan där om vad man ska, om det är telefon, kamera eller system. Jag tror man måste tänka lite också, för det hade vi lite i tankarna. Vad ska vi använda den mer än bara och köra live-föreläsningar? Så att vi ska nog kanske kika på systemkamera, för det kan man ju använda och ta foton också. Om man ska. Precis. Det har vi lite i tankarna där när vår videokamera gick sönder. Där. Men sen vad man har användning för. Ja, förlåt. Ja, men precis. Vad man har användning för. Och sen som jag skrev det också med fördröjning. För det lärde vi oss också när man har föreläsning och så säger man, är det någon som har någon fråga? Och sen tar det kanske 30 sekunder innan det når fram till dem. Det var en lärdom vi tog i början där. Ja, precis. Så det finns på YouTube vet jag att det finns inställningar hur lång fördröjning man vill ha. Mm. Och den kortaste fördröjningen då är det något sämre kvalitet förstås. Mm. Det är kanske 15 sekunder eller något sånt där. Den blir längre upp till en minut eller något sånt där. Mm. Och vi körde väl upplösning på ungefär 1080. Kände vi att det kanske räckte. Det behöver inte alltid vara 4K utan det räcker. Nej, det är så med det. Spännande att höra och också hur ni tänker framåt. Mm. Jag tänker på det här med, du sa att ni har filmat föreläsningar, men vi pratade lite om det här att gå runt i museet och uppkoppling och så. På filmen där så hade ni, kameran stod på en vagn. Ja, just det. Vi har nog, jag vet i verkstaden vi hade här hos oss hade vi en rundvandring och då ställde vi upp en dator med en större bildskärm på vagnen, men för att slippa ha någon som gick runt med en kabel så att det inte skulle trassla in sig någonstans. Så hade vi en sån här, det är någon sån här powerbank deluxe kan man säga, så man kan få ut 230 volt ur. Det är väl en sån här prepper's dream där, att ha en sån här hemma. Så man kan köra allt möjligt, liksom den vanliga datautrustning man använder utan att riskera att strömmen tar slut. Funkade väldigt bra faktiskt. Det är skönt när man ska interagera med sin publik, helst om det är som Zoom nu, att man verkligen kan se vad som händer i chatten och se bilderna på de som deltar. Det var det ni menade med interaktion som ni nämnde några gånger. Mm. Alltså interaktion med dem som man vill prata med. För det finns ju en interaktion om man är två mellan den som står framför och bakom kameran också. Men just det här att kunna göra som nu, att fånga upp frågor, att kunna svara med en gång och så. Det är ju det som är det lite roliga också med livesändning, att det händer liksom här och nu. Det är nu man kan vara med i samtalet och ställa frågor om, ja, i en sån sändning kan det ju vara om föremål eller arkivalier eller vad det nu är man berättar om. Eller ett föredrag med frågor också. Mm. Mm. Är det någon annan som har någon fråga? Fler som har prövat? Eller som är nyfikna på att pröva kanske. Ja, Anna, jag har fler frågor. Vill du komma in direkt, Anna, och prata i sändningen? Ja, men det kan jag göra. Ja, hej. Jo, jag funderade på hur man får bilden stabil, som var Vasamuseet, vad som gick runt med iPads. Hur blir bilden stabil då? Har man något liknande som till mobilkameran eller är det lättare att hålla den stilla? Ja, det funderade jag på.
Ja, ska jag hoppa in och svara? Ja, iPaden sitter i ett skal så man kan liksom luta den där så att den, när man ställer den ifrån sig så står den liksom på det här skalet. Och det gör vi ibland på olika delar i museet. Kan man ställa den ifrån sig och så kan man ha liksom, då kan man visa skeppet i bakgrunden, man står och berättar någonting, man kanske visar något historiskt dokument eller sådär. Men sen går vi ju runt mycket i museet också. Och då håller vi liksom iPaden och går. Och då, det är klart att det blir, alltså det rör sig lite, för de vet ju att vi kommer gå runt i museet, det har vi berättat innan. Och vi brukar också förbereda och säga, för vi har ganska, eller vi har bra wifi här i museet, men det finns vissa delar där de här wifi-puckarna liksom, ja, i trappor eller sådär, där vi vet att det är lite dålig täckning, så då kan vi förbereda det. Så att ofta brukar det liksom funka bra, men det blir ju att de går med oss när vi går i trapporna och sådär. Då säger man så här, men nu får ni se lite av museet. Och så hör de att man flåsar lite. Så det blir liksom en del av upplevelsen på något vis också. Att det är liksom inte helt stilla, utan ja, när vi går så blir det lite. Men det är väl en träningssak också. Liksom, när man står och visar på någonting och vänder den om och ska visa någonting i en monter eller vad det kan vara någonstans. Då försöker man hålla den så still som möjligt såklart. Men det är så vi arbetar med den. Ja, men precis. Jag tänker just att det upplevs som att det blir alldeles för skakigt och gungigt för de som tittar. Kanske funkar hos er. Någon gång var det någon som sa när jag skulle svepa över skeppet, då svepte jag nog lite snabbt och då sa läraren att hon var lite sjösjuk. Så att då kände jag att då fick jag lugna ner mig lite med den svepningen, men oftast brukar det funka bra. Jag vet att några som har prövat mycket med olika live-sändningar på olika sätt och lärarträffar och så är Naturhistoriska riksmuseet och Sara Chesney som har varit med i andra avsnitt i den här serien. Och där har de ju också gjort sådana saker som att ibland kan det ju vara svårt att filma till exempel en monter och innehållet i en monter, det blir ju blänk och sånt där saker. Man behöver mycket ljus och så blir det blänk i glas och sånt. Där har de prövat att liksom också klippa in liksom bilder så att säga i sändningen. Lite mer avancerat då, någon som behöver finnas där och lägga in andra bilder i sändningen. Men att man kan få en, ja, det kombinera live-känslan med lite bättre detaljrikedom på vissa saker. Och då är vi inne på kanske en högre skolan av filmning, jag vet inte. Hur är det? Här är det några som frågar. Jag vill, kan stanna kvar vid det här med röra faktiskt, för att Anna, du frågade ju faktiskt, finns det såna här gimbals för liksom iPads? iPad vet jag, har inte sett. Nej. Faktiskt. Däremot finns det ju handtag och olika gummerade skal och sånt där som gör att det blir lättare att hålla i. En iPad är rätt tunn, men det finns olika varianter som att det blir som någonting rejälare att hålla i. Mm. Att man inte blir trött i handgreppet lika snabbt och sådär. Ja, Björn kom med tips här med OBS. OBS är en gratis, en open source mjukvara som man kan använda om man vill lägga in videofilmer eller stillbilder eller klippa mellan olika kameror. Det finns ju ett flertal kommersiella sådana program som man kan använda, men just OBS kostar ingenting att ladda hem och testa. Så det kan vara något om ni vill liksom utöka eran streamingkapacitet eller inspelningskapacitet. Mm. Och därifrån kan man då streama vidare till YouTube eller Facebook eller Zoom eller vad det kan vara. Så fick vi fråga här från Mattias till oss andra. Vad är det för system eller plattform vi använder? Just nu så är vi ju i Zoom. Du pratade om Skype förut, Josefin, om jag hörde rätt. Ja, det finns ju olika. Ja, men det är väl Teams som används en del också förstås. I övrigt vet jag inte. Ja, Kalmar vet jag körde direkt till Facebook. Har de gjort en del och tagit betalt via Facebook också. Okej. Har vi fler frågor? Eller funderingar på det här?
eller saker som ni som har prövat tycker att det här ska man tänka på. Det här är mitt smartaste tips till den som vill pröva. Du har redan givit oss dina smartaste tips. Ja, jag har ett litet tips. Vi pratade om OBS studio där. Vi hade ett bekymmer när vi skulle på föreläsningar ha powerpoints. Då funkar ju inte det där. Så det jag ville bara tipsa om, det är att göra om powerpointen till bildspel. Mm. Och på det sättet lägga in. Det var det tipset jag hade om OBS. Det finns ju den funktionen i PowerPoint att man kan spara det som enskilda bilder. Exakt. Och Josefin, du sa att du skrev nu att nu använder ni Teams liksom. Så att ja, det finns ju olika sätt att lösa det här på. Men det verkar som att alla som har vågat sig på det säger börja och pröva och öva lite. Kanske en onödig sak att säga, men ja, precis. Och när ni börjar, om ni inte redan har börjat, så blanda inte in publik på plats samtidigt, utan koncentrera er på att göra en ren livesändning eller inspelning. För ska man köra en hybrid sändning där man har liksom publik på plats också, då blir det mycket mer att tänka på. Då måste man tillfredsställa den lokala publiken och publiken som deltar digitalt. Så. En sak i taget alltså. Man ska pröva. Ja. Har vi något mer att komma med? Och fler frågor? Vi fick lite tips om utomhusvisningar med att vi skulle täcka myggan med en sån här liten bomb. Ja, just det. En liten sån, ett litet puffskydd. Ja. Jag vet att tidigare fanns det en hovleverantör till SVT och SR som satt och stickade såna här strumpor till mikrofonerna på heltid mer eller mindre. Jag vet inte om hon lever längre, men det var ett fint jobb. Men annars så går det att köpa till alla små mikrofoner som är färdiggjorda. Ja, men precis. Jag tänker på dig, Malin, som jobbar på Jamtli. Så jag kan tänka att jag ska kanske livesända utomhus. Kanske kan få någon i vänföreningen att sticka små såna här skydd. Vad säger du? Ja, men det känns som något nytt som de kanske kan haka på. Ja, absolut. Jag kan ju passa på att nämna bara hur vi har jobbat lite grann. Vi har gjort en studio, inte alls så stor som den ni är i, utan en jätteliten, ett litet grupprum. Men vi har ändå kunnat utrusta det till en studio. Och så att när vi har mött skolklasser så har vi framförallt gjort det från studio, inte på plats i utställningarna. Även om man blir jättesugen när man hör det här med läsplattorna, det känns ju spännande att tänka så, för då kan man ju göra det själv. När vi stod i valet, hur ska vi göra, så avskräcktes vi lite av att man behövde vara två. Så att vi har valt istället att möta klassen på Teams i studion, och sen har vi haft förinspelade kortare snuttar från, som är inspelade i förväg från utställningarna till våra fasta program som vi liksom gör regelbundet då. Och det blir ju inte livekänsla i utställningen, men istället blir det väldigt bra, för då kan man prata med klassen väldigt bra ifrån studion mellan de här filmklippen som vi gör då. Så vi har valt att jobba så fram tills nu i alla fall. Men ute med hemstickade, ja, det låter bra. Vi jobbar absolut bara på Teams. Alla lärare i vår omgivning vill mötas på Teams. Så att då har vi gjort det. Precis, för det är ju sånt man är hänvisad till också förstås. Vilka system som man har och hur uppkoppling och annat ser ut. Och så får man jobba efter det.
Ja, men då är det kanske dags att börja runda av. Jag ska säga innan vi slutar att glöm inte att titta på andra delar i den här seminarieserien som liksom har lite samma tema, som handlar om att sända på olika sätt och att jobba med digitala olika digitala metoder, kan man säga. Och glöm inte att titta på vad som händer framöver. Ska vi säga tack för idag? Ja, men. Kul att ni var med. Hej på er. Hej då.